Ledaren för världens mäktigaste militärmakt drogs med i den lokala dansen igår kväll när de stärkta banden mellan USA och Saudiarabien skulle manifesteras. Firandet, som också inkluderade utrikesminister Rex Tillerson och handelsminister Wilbur Ross, var en del av välkomstceremonierna när Donald Trump nu gör sin första utlandsresa som president. Och vad gör man inte för att få till ett miljardavtal? USA och det wahhabistiska kungadömet enades igår om ett militärt handelsavtal värt 150 miljarder dollar. Hundreds of billions of dollars of investments into the United States and jobs, jobs, jobs. Om några timmar ska Trump hålla sitt omtalade anförande om islam, en religion som han tidigare inte uttryckt sig speciellt positivt om. I talet väntas han uppmana världens muslimska länder att stärka sin kamp mot jihadism och islamistisk terror. Ett programtal ironiskt nog hållet i det land som lyder under strikta sharia-lagar och följer den mest extrema formen av konservativ sunni-islam. Vi ska nu direkt över till Samir Abu Eid som finns på plats i Jerusalem. Dit kommer Trump imorgon. Samir, vad är egentligen reaktionerna i Mellanöstern på den här stora vapenaffären? Ja, USA och Saudiarabien är ju nära allierade sedan länge. Nu stärks de här banden. Men eftersom det handlar om så mycket vapen då som ska säljas till Saudiarabien, så är det många som är oroliga nu att spänningarna då mellan Saudiarabien och Iran kommer öka ytterligare. Det är nog ingen risk för krig, men nu så kan det ju bli mer krig i regionen. Saudiarabien är ju involverad i ett krig i Jemen till exempel också. Där kan de komma nu att fälla mer bomber. Och hur är känslorna i Jerusalem så här dagen innan presidentens ankomst? Ja, både israeler och palestinier här, de ser fram emot att Trump ska komma hit. Tycker att det är bra att han då prioriterar Mellanöstern och Israel-Palestina-konflikten. Det är ju hans första resa som sagt. Men samtidigt så är ju inte förväntningarna så höga på att han ska lyckas lösa den här konflikten. Men det här kan i alla fall bli en start, och det ser många optimistiskt på.